er och varmt välkomna till Himmelska Lunds första och sista partiledardebatt. Mitt namn är Erin och jag tillsammans med Kristin här kommer att vara era värdar ikväll. Vi ska börja med att presentera våra partiledare som kommer att stå för underhållningen under kvällens gång. Först ut så har vi ingen mindre än Håkan Lundström, partiledare för Älgpartiet. Sen har vi Lisa Kindahl, partiledare för Pessimistdemokraterna. Näst på tur så har vi Jenny Nilsson, partiledare för Allvetarpartiet. Sen så har vi Per-Olof Särnhammar, partiledare för Per-Olofs opartiska parti. Sen har vi ingen mindre än Jimmy Sandström som är partiledare för Brahma-demokraten. Och sist men minst så har vi Gunilla Pettersson som är partiledare för Gunilla Pettersson. Den här debatten. Kvällens olika debattämnen kommer att handla om klimatet, skolan och kriminalitet. Ja men precis. Och det första ämnet som kommer att tas upp idag är ju klimatet. Hur ser du på klimatfrågan, Lisa Kindahl? Det är människans fel. Vi suger. Man kan ju tycka att det är dåligt, men man får ju tycka precis som man vill. Du har ju så rätt. Jag tycker vi ska införskaffa en lag med minst 5 hönor per familj. Kan ni skillnaden på kastrering och sterilisering? Tänk så här, man kastar bort hela könspaketet när det kommer till kastrering. Ja, då tackar vi för första debatten och rör oss vidare till nästa. Nästa ämne så kommer att diskuteras en antal prov eleven får ha under en och samma vecka. Hur ser du på saken, P.O.? Jo, men det är ju så att jag personligen tycker att det är lite taskigt, men det är ju bara vad jag tycker. Vad tycker ni? Jag tycker det är jättebra att ha jättemånga prov, särskilt om det handlar om världens bästa djur, höns! Så länge eleverna tycker att det är okej, de har ju så rätt. Om ungdomarna bara kunde sluta med socker så skulle de kunna fokusera mer. Jag hatar socker. Men socker är riktigt bra om man blir nedkyld. Det sista ämnet för ikväll är kriminalitet. Och jag tycker att vi kör igång direkt. Eller vad säger du, Kristin? Ja, det låter ju som en väldigt bra idé. Jenny Nilsson, vad är Allvetarpartiets syn på kriminalitet i unga åldrar? Jag tycker vi ska bygga en armé. En hönsarmé. Hönsar är faktiskt världens bästa valdjur. Magnifika varelser. Nu har du inte så rätt, va? Älgar är det bästa djuret. Kasta bort med kastrering! Pessimistdemokraterna anser att djuren ska leva och inte bli slaktade kallblodigt för att sedan säljas på svarta marknaden. Men kom ihåg, man får tycka precis som man vill. Ja, då tycker jag att vi tackar partiledarna för en ytterst spännande debatt. Nu ska de få chansen att vinna övriga röster en allra sista gång. Vi börjar med Per-Olof Särnhammar. Varför ska väljarna rösta på Pop-partiet? Rösta på oss, eller något av de andra partierna. Man får ju göra som man vill. May the force be with you. Rösta på oss så lovar vi att utrota socker och människor. Mer höns åt folket. Rösta på oss, för vi har ju så rätt. Rösta? Jag trodde vi var på ett veterinärseminarium. Och med det tackar vi för ikväll.
Jag är besviken på er. F. F.